för länge sedan på en ö långt, långt bort. Så hade det regnat 6 dagar i sträck, massor, massor med regn. Men på den 7:e dagen var det inte bara regndroppar som föll ner från himlen. Nej, det var också någonting annat som kom ner från himlen. Kan ni gissa vad det var? Jo, ser ni? Plötsligt damp ett gråbrunt litet knyte ner i den mjuka mossan. En gråbrun liten björkmus som var så dyblöt att den nästan såg ut som en våt vant som någon ängel råkat tappa. Snart hade alla på ön hört talas om det här mystiska knytet, som alltså var en mus av något annat slag. Men en modig näbbmus bestämmer sig för att bekanta sig med främlingen. Och så börjar vår berättelse om 2 olika möss, björkmusen och näbbmusen.